Nej, jag misstänkte det. Det är så jävla dåligt, jävla skit alltså. Varför spelar den inte in för? Jävla fattig skit alltså. Fan alltså.
Ja, såklart. Oj då. Nej. Det är ganska otroligt att de inte äger hela världen liksom.
Ah, what? Oh, no. Game.
Oh, hello again. Thanks very much. And do please come again. Mm-hmm.